Tjena allihopa, välkomna till en ny video. Lukas, han ska låta Kosta ut kroka ner och få sin kontroll. Lukas, stäng av ditt ljud på scenen. Bye, Battle Pass! Battle Pass, unlock it. Stäng av ditt ljud på scenen. Det här är den kontrollen. Det här är det fulaste Thor-skinnet någonsin. Kolla, det där är Thor, Elliot. Ser du hur jävla fult det är? Nej, Lukas, du är ju dum i skallen, alltså. Hej och välkomna till en video! Tänk nu när du är i blå på dina händer. Tänk på dina kontroller. Jag springer bak ner. Och fanen. Inte. Nu går vi snabbt igenom battle passet. Detta battle passet ser helt okej ut. Bara lite jävligt stora skins. Du ska vara ensam. Helt okej. Snyggt. Helt okej. Det där. Det! Det! Det är nice. Lukas, det. Den låten är så jävla bra. Ändan. Lukas, det. Ändan. Jag skulle vilja ha köpt hela battle passet. Jag vet inte. Vad skrik så kommer det inte komma upp. Algot i spög. Eller hur kan vi skriva Algot i spög? Köpa hela battle passet kostar 14 850. Ja. Elliot is gay. Why wipe-ikonen? Den har jag köpt för länge sedan. Fett dålig dans. Jag kommer nog sitta live i natt. Kanske så här från 9 till 1 eller så. För vi ska låna och spela i 14 timmar idag. Ja, jag tycker det är bra. Och Lukas tycker det är bra. Så jag glöm inte lämna fel tumme upp, dela, kommentera, prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Ha en bra dag. Hej då!